solcellslampor. Om man vill. Så det här är del 1 av den filmen. Del 2 kommer ut som småningom. Del 1 kommer ut om några minuter. Men det var allt för mig. Och denna video. Jag hoppas att ni uppskattar det. Denna lördag. Den 10 juni 2023. Imorgon är det söndag igen. Men vi ses med mina filmer. Jag kommer länka hemsidan här på de här. Man kan köpa blomsgrejer eller trädgårdsgrejer eller sådana saker. Det finns ju uppe på ÖB som jag kommer att filma. Då har vi trädgårdsgrejer. Och ja, det finns på andra ställen också. IKEA bland annat har ju. Så har ju Blomsterlandet, jag har Platasien. Det var ju igår. Men Blomsterlandet har ju i Haninge. På 3. Det här var ju en dollarstol som man kan filma. Jula har jag också där. De har också utemöbler och det saker. Som man kan använda. Vilken beställning har vi? Biltema har vi. Smyckes att åka till. Vi har även... ja, det finns mycket. I Rösta bland annat har vi. Rösta ligger ju i Länna. Så vi ser Rösta även i... Västberga. Vid Hegelstaden där. Och så finns även Rösta i Kungskurva. Rösta även i Hotellia. Och Sperga. Ja, men det var allt för mig. Denna video, men jag hoppas att ni har haft det bra till dess. Hoppas ni har gillat det här. Hoppas ni har fått glädje utav det här. Men till dess så hoppas jag att vi ses i nästa video. Gör en tumme upp. Tror du på den klockan. Prenumerera hem på min kanal. Så kommer så småningom filmen småningom. Men till dess så syns vi imorgon. Del 2, vi ser att den kommer, men den kommer småningom. Inte så lång tid. Jag tror att den kommer om kanske drygt en vecka. Nu är det lördag, den 10. Så del 2 kanske kommer på fredag, vem vet. Eller lördag nästa vecka. Så jag kör en vecka emellan. Just det, jag kommer göra en... film också över mina bästa julkalender. Och så kommer jag göra en julkalender med åren. Vilka julkalender som har varit och vilka som har varit. Och då kommer det bli en lång film. Så då kommer det bli en timme och en timme till. 2 timmar kommer det bli med pauser emellan. Så det blir en eller 2 pauser emellan. Jag får se vad jag gör. Men jag tror att jag kör rakt av. Det orkar jag inte. Men det var för mig. Och du återser så syns vi i nästa video. Så gör en tumme upp. Klicka. Prenumerera på min kanal. Så syns vi nästa vecka. Eller imorgon. Jag vet. Så vem du får göra. Så tack för mig. Och ha det bra till dess. Ta hand om varandra. Var snäll med varandra. Och. Ja. Var snäll med varandra. Och ta hand om varandra och ta hand om varandra. Det är viktigast. Tack för mig. Hej. Kör introt nu. Spelar jag fortfarande? Hej och mycket välkomna till min video den 9. Hej och välkomna till min video den 10. Juni 2023. Här köpte jag idag 20 spänn på ÖB. Så grej. Man hänger så här. Och sen lyser den i mörker. Det ska vi se sen. Och sen så
Köpte de här en annan dag. Här är så här smörgåskrasse. Kostar, den här kostar 10 kronor. Och så köpte jag den här också köpte jag för 5 kronor. Det är persilja. Och nu kommer jag visa hur den är mörk ute. Så jag också kommer. Så, nu är jag tillbaka igen. Så här ser det ut när det är mörkt. Och om ni kollar här. Så ser ni här. Det är små så här små lampor. Ser ni här. Och så här. Kan man köpa separat också tror jag. Och jag vet inte om det finns här köpa sån här separat, men det här är solcellsgrejer. Och här ser ni. Här. Så har ni en avstängsgrej så. Avstängt. Och sen på. Och här. Så är det solgrejen. När solen skiner på den här. Och så här ser ut den är nej. Och sen så för några år sedan så köpte jag den här. Som lyser också, som man kan hänga också. Den här köpte jag på dollar. Och den här är lite dammig, man måste damma av. Och den kostar... Nej, den köpte på... Jag vet inte hur jag köpte någonstans, men jag köpte den på något annat här. Det var på ÖBN också. Jag kommer ihåg var jag köpte den här någonstans, det var länge sedan jag köpte den. Men på ÖBN så köpte jag såna här tulpaner. Ska vi se här. Den här tulpanen köpte jag. Sån här köpte jag på ÖB. Köpte jag rosa också. Den här går sönder här lite. Men den köpte jag på ÖB också. Och de finns ju kvar nu också. Oj, ja. Jag köpte ju rosa också. Den här är ju rosa, ser ni här. Och här öppnar den här. Då ser ni lampan här. Och den här. Det här var det burk. Som jag målat den här med färg. Så ser ut riktigt. Och här är också en avstängningsgrej man kan stänga av. Så på. Ska vi se här. Här. Nej. Så. Nu ser jag så här. Ja. Och sen på. Och sån där. Jag såg en annan sak på glasosan. Kostar 39 kronor. Jag ska filma lite såna. I kanske jag vet inte om jag gör imorgon. Men en annan dag får vi se här om jag gör det. Men i alla fall, den här köpte jag. Och här finns jag på Blomsterlandet, såg jag. Här kommer jag på Blomsterlandet. Och även på Blomsterlandet, som jag kommer filma någon gång här längre fram. Så kommer jag åka till Haninge. Till port 73. Där har vi Blomsterlandet. Och där har vi även Dalastor. Jag kommer in. Filma lite. Den här lampor. Jajamän. Det var för mig den här videon.
Det är lång den här inte. Men gillar videoklippet, tryck mig upp, tryck på klockan, prenumerera på min kanal. Gillar ni att jag såg er, så har jag på min hemsida ett på YouTube-kanal som jag. Där har jag lagt in när jag pratat om olika att så olika så här böcker. Odla och det. Det är. Och just det, en annan sak. Jag ska komma snart. Ni som gillar odla och har ni växthus eller lite växthus, då kan ni köpa så här. Eller här är en DVD-skiva, DVD. Hur man odlar i växthus. Tomater, paprika, olika saker. Jag vet inte om vi köper den här i... Jag tror att det finns på Ramslandet, köper den här. Jag vet inte när jag har fått ut av den. Men det här är för växthus. Så det finns ju... olika sorter. Så... Ja... Gillar jag jobbet, tryck den som är upp, tryck på någon gång, jag kommer skriva på olika hemsidor, men jag kan köpa olika fröer, blommor, också saker, inte bara på blomsterlandet i Platasien, jag kan skriva in andra hemsidor här nere, och har ni varit på någon sånt någon gång, skriv på min Instagram eller min Facebook, så kommer jag svara på fort jag kan, på frågorna, jag kan inte svara på alla frågor samtidigt. Det kanske är okej. Så jag kommer svara på några frågor i taget. Jag kommer inte svara på alla frågor. Men jag kommer svara på de flesta frågorna kommer jag svara på. På min Instagram och på min Facebook. Och då vet att ni att det respekterar att jag gör så. Så att, ja, men... det var för mig. Just det. Om blommor. Här har jag en bok om blommor från ICA. Den här boken har jag fått i olika sorter. Här. Ett ställe som var så här. Den heter, jag vet inte vad den heter, men visst blir man glad av en svensk tvan, står det. Jag vet inte om det var sentant, men ja. Och sen har jag hittat här, det här var med i boken, olika tofaner finns det. Men tofaner är ju vårblommor. Det är inte aktuellt just nu kanske. Så, men här har jag en bok som heter olika här en pyk så här vad heter det? Så ni kan försöka få den eftersom det går att skanna den. Har ett tag. Så att det finns ju olika sorter. Det finns ju olika sorters blomsteraffärgrejer. Här har vi ställen som ligger som heter Orchidé. Vet du här? Jag vet inte var de ligger. Jo, Rådmansgatan. Ligger hon? Om man vet var Rådmansgatan ligger. Det finns det som ser blommor. Jag försöker ställa deras hemsida. Det ligger på Romansgatan. Så att tunnelbanan till Romansgatan. Gröna linjen. Och så är det som i Västerås. Här liksom. Romansgatan. Och så är det som i Västerås. Så det ska jag skriva på hemsidan här. Och de heter så här.
Men jag kan skriva upp hemsidan också. Rätt fel här nere. Som har hemsidan ska jag tro. Annars så kan jag skriva upp telefonnummer. Så skriver vi upp deras adress. Gatan där de ligger. Och i Stockholm ligger på Tegnérgatan 3. Som ligger i Rådmansgatan. Vi står på Fallkärsvägen 2 i Västerås. Så ja, jag skriver upp deras hemsida. Och här har vi olika sorter. Hur man får olika blommor. Så här. Vi kanske ser om blommor. Gör ni? Här har vi en blomma. Jag har ju pratat lite om odling med det i mitt förra film. Och jag sa att jag ska göra en till. Lite längre. Tror jag blir. Och här har vi en sån här. Det finns också blommor. Och sen finns den här. Med blommor. Men det finns ju olika sorter blommor. Som man kan plantera. Så kan du plantera även så här. Om det är okej, om det går bra. Här finns det olika också blommor. Man kan plantera. Det finns ju olika sorter här. Här är papegoj blomma som den heter den här. Den fel kan ni skriva på Instagram och Facebook vad den heter blomman. Jag tror det är en papegojsblomma. Men jag kanske har fel. Rallakulla heter den. Rallakulla. Gud om det är rallakulla eller. Och jag kommer skriva en fråga här. Nu kommer vi lite frågor. En annan film. Så missar inte den. Frågefilmen. Fritsch. Ja, men det var på den här videon. Men jag hoppas att ni gillat den här. Tryck gärna en tumme upp. Tror på din klockan. Premiär på min kanal. Och ni ska göra andra saker. Så gör jag det. Jag ska åka och filma på Blomsterlandet. Det är sagt förut i den film. När jag var på Asien filmat. Så är jag också det. Jag ska filma på Blomsterlandet. I Haninge. På Kortisfjäll. Och där har Webbendala står. Som jag kommer att filma i. Och där finns även sollampor man kan filma. Lite gärna sommargrejer som man kan ha. Och utemöbler och det. Så det kommer att handla om vad man kan göra på. Vad man kan ha på sommaren. Och det här är del 1 av den filmen. Att man kan så.